Ja, vi tjuvstartade ju nyss med perspektiv och pratade om hur det är att ha ett syskon eller flera, och det är ju temat den här veckan. Det är intressant att höra hur man förhåller sig till sina syskon, och i det här fallet är det två systrar. För idag har jag bjudit in en av Sveriges kanske mest kända advokater, Elisabeth Massi Fritz, och hennes syster Cecilia Massi, som bland annat är konstnär. Ja. Mycket annat också, förstår jag. Ja. Välkomna hit. Tack. När man ser er ihop så ser man ju verkligen att ni är systrar. Ja. Vad har ni för relation till varandra? Oj. Du får börja, Siran. Ja, men nu, idag, i den här åldern så är vi både bra vänner och nära systrar. Mm. För ni är många, ni är sex syskon. Sex syskon. Och det är ju väldigt speciellt att vara så många. Fem kvinnor. Och en stackars bror, David Massi. Ja. Det är inte så, sig ganska bra. Det är inte så stackars, tänker jag säga. Men för mig ska jag säga så här, att vi, när vi var små, då hade inte vi alls lika stark relation. Vi är uppväckta i en syriansk-libanesisk familj med allt vad det innebär. Så familjen är ju väldigt viktig. Mm. Och det är ju 6 års skillnad mellan oss. Och det var inte... Vi var inte tajta då som barn, för då såg jag mer upp till mina två stora systrar, Noah och Manja. Men... Och i och med att jag är yngst såg jag upp till alla mina. Ja, då hade du det alla. Det var ganska stor åldersskillnad då, men idag känns det liksom ingenting. Vi ser lilla syster, stora syster, ni växlar. Bästa vän, den som man kan prata med allt med, det som är positivt och negativt. Kriser. Alltså det finns ju ingenting som vi inte kan prata. Nej. Sen är väl vi kanske tajtas i syskonskaran. Det har blivit så. Mm. Mm. 6 år är det, och det är mycket när man är liten. Ja. Men när började du, Cecilia, känna att det här kunde bli en kompis också? Det var nog mer kanske när jag kom upp i tonåren själv. Då började man prata om andra grejer med syran. Hon var ju väldigt lätt att prata med. Men det är ju så att du har ju en syster som har brutit normer. I familjen var det ju viktigt vem man gifte sig med, eller hur? Ja. Det skulle vara någon. Absolut. En syrian eller en... Ja, helst då för många år sedan så var det ju det. Det var ju lite okunskap om den nya kulturen. Minns du hur det var då när Elisabeth bröt de här normerna? Ja, det gör jag faktiskt. Jag minns, det var en ganska jobbig period var det. Men jag minns att jag tyckte att hon var väldigt modig och stark som vågade göra det. Och trots att mina föräldrar helst inte ville. Nej. Men det var en tuff period för Elisabeth också. Men, och det handlade ju om okunskap från tyckte mina föräldrar. Tyckte du att hon ställde till dig i familjen då när du var liten? Ja, jag tyckte ju att det var bra gjort, men vi ställde hon till det. Ja. Det blev ju automatiskt att de blev lite hårdare mot oss yngre. Så jag de fick blev hårdare mot dig då Ja, men lite också. Grann. Det kunde vara så här små saker. Att jag kanske inte fick vara kvar jättesent på klassfesten. Nej. Jag hann inte äta korven. Det kunde hända att du blev lika upprorisk som din stora syster. Ja, för de som inte vet så bröt du just det här att du gifte dig med en svensk. Mm. Och du flyttade väldigt tidigt till Stockholm, va? Mm. Jag var ju den första i min släkt. Vi pratade om det här igår. Var jag verkligen först? Ja, jag var faktiskt först. Jag var ju 16 år bara när jag träffade barnens pappa i lilla Motala. Mm. Och sen var jag först i släkten som flyttade från kärnfamiljen som är så viktig. Som ogift, det är viktigt att säga. Till en helt ny stad för att skaffa mig utbildning. Jag pluggade ju på juristutbildningen och det var när jag var 19 år. Mm. Och jag var nog också först med att skilja mig. Och då var jag så gammal som 40 år. Hur tog dina föräldrar det då? Alltså, skilsmässan tog de väldigt bra. För då hade det gått så många år. Mm. Och de stöttade mig och familjen stöttade. Och vi stöttade varann. Men däremot de här två andra kriserna i mitt liv, om man kan kalla dem så. Så var det ju helt... Alltså vi var... De var helt motståndare till det. Inte skaffa sig utbildning, men till att gifta sig med någon som icke kom från samma familj och släkt. Mm. Och sen flytta som ogift. Att det var förenat med så mycket skam. Mm. Skam. Skam. Mm. Tänk om, och egentligen var det ju faktiskt väldigt synd om mina älskade föräldrar. För jag har alltid älskat dem så mycket. Men de kände ju en press utifrån. Och det är också viktigt att prata om hur pressen från landsmän kan påverka föräldrarna att just ha kontroll över sina barn. Mm. Men det jag
vi var i konflikt då. Mm. Och sen fick jag dem med mig. Och sen började de tycka väldigt mycket om sin svärson. Ja, sen var han favoriten bland alla svärsöner. Men det jag minns att jag hade, det var, jag hade alltid mina syskon. Mm. Alltså jag smög med min relation i gränderna, i Motala. Och han var hemma hos oss trots att det var förbjudet. Och då var ju mina syskon, ni var ju hemma. Mm. Men de var tysta. Mm. På något vis ville de... De tyckte ju också om honom. Jo, men vi tyckte ju om honom. Men sen vi förstår det så förbjudet. Ja, och för oss var det inget konstigt. Hur blev det för dig då? Du fick lite hårdare regler. Ja, men lite grann så. Hur gifte du dig då? Nej, men jag gifte mig väldigt ung. Jag blev kär i en syrian. Blev så jag. Det var ditt eget beslut? Ja. Ja, men det var det. Självklart var det väl lite kulturellt att vara okej att gifta sig som ung. Mm. Och de ville ju inte att jag skulle iväg och plugga långt bort och sådär. Mm. Så att det var ju mitt val och det är ingenting jag ångrar idag. Men kanske inget som jag skulle göra om att gifta mig så ung. Eller det är ingenting jag tipsar min dotter om att göra. Utan jag säger liksom vänta så länge du kan. Du var ju faktiskt 18 år. Så jag var ju väldigt ung. Men det är inget som jag ångrar idag. Idag levde många år, fina år tillsammans. Och fick barn. Och jättefina barn. Och det är tre fantastiska barn. Ja. Men du är ju... Elisabeth vet ju många vad du pysslar med. Men du är konstnär. Vi har en väldigt rolig tavla som du, som är Elisabeth. Som du har avbildat ja, här. Ja, det är det. Hur har du tolkat in en massa med små bebisar och barn överallt? Ja, alltså Elisabeth... Hon hjälper ju väldigt många i sitt arbete. Ja. Och det här handlar egentligen om livet. Att lyckan i livet och hur värdefullt det är. Och alla liv som står bakom det här hon gör också. Hon räddar ju många, eller man säger hon hjälper väldigt många kvinnor i sitt arbete. Och i sin led så leder det till att hon hjälper många barn också från alla möjliga kulturer. Vad kände du, Elisabeth, när du fick se det? Jag fick ju tårar när jag såg den. Ja. Den hänger på ditt advokatkontor. Den hänger på mitt advokatkontor. Jag har fotat den många gånger på mitt Instagramkonto. Det är så många som tycker om den här tavlan. Mm. Och alla mina besökare, klienter och även barn brukar alltid se den här tavlan i mitt rum. Det har ju stormat kring dig. Du ger in i väldigt tuffa områden. Dels när du står upp och försvarar. Du är ju målsägande beträder. Du sitter alltså på den utsatta kvinnans sida och hjälper henne, försvarar henne och skyddar henne från sånt som är jobbigt när man ska göra det här. Hedersvåld är mycket av det du har gett in i. Och sen har det stormat, det var rubriker. Hur har du reagerat på de här? Nej, men jag tycker att visst, det är ju smällar man får ta när man är en offentlig person. Mm. Men det är ju vidrigt hur det kan gå till i sociala medier. Vad känner medier. Du då när du läser? Nej, men jag blir arg och besviken. För att jag tycker att det här är inte rättvist. Mm. Och när man gör så mycket gott och verkligen kämpar och sliter och så får något sånt här slängt liksom, i ansiktet. Det är inte okej. Sociala medier är väldigt bra, men det kan också vara väldigt... illa när det Vad gör ni två ihop då? Vad fick du för stöd, Elisabeth, när det här Oj, hände? Alltså där kan jag ju säga att mina barn, mina två väninnor, Kristina och Kristina, de är som mina systrar kan jag säga. Mm. Och sen är det ju då syskon och Cecilia var ju en av dem, plus mamma och pappa som hörde av sig till mig dagligen. För de som kanske inte kommer ihåg så var jag ju utsatt för ett jättehårt drev. Alltså riktigt hårt drev. Mm. Och det gjorde mig otroligt ledsen. Mm. Men drev, det var som min bästa väninna sa, Elisabeth glöm inte, drev går ju alltid ut på att försöka sänka folk. Det finns så mycket lögner och en del kanske sanningar också. Men det finns också väldigt mycket som inte stämmer. Mm. Men man lärde sig otroligt mycket och framförallt så lärde man sig att värdesätta kärlek till de som verkligen står en nära. Som vet vem du är. Och ta bort de som tycker om en på falska grunder. Mm. Det finns väldigt många som tycker om att vara med mig och synas med mig just för att man är offentlig. Mm. Men sen finns det också de som verkligen älskar en. Mm. Och det är de som man... förståelsen när det blåser att där finns den liksom genuina kärleken. Mm. Och sen vill jag också säga att man lärde sig otroligt mycket och jag har ju haft ett enormt stöd av mina arbetskollegor. Mm. Trots att det var arbetskollegor som var ute i drevet och pratade massa som jag inte tycker stämmer så fanns ju väldigt många arbetskollegor kvar. Alla var så arga på alla lögner och vidrigheter.
Du, om man tittar på vad du har gjort, för du är en ganska djärv person också, fast på andra ja. Sätt, eller hur Elisabeth? Mycket. Jag har en bild på dig på din HD. Oj. Du är ju en person som ger dig ut på såna kroppsliga äventyr, ja, får man väl säga. Jo, men utsäkring. Det är kul. Det där är min svarta riddare. Ja. Nej, men det är obeskrivligt. Det är härligt. Man är blir ju ett med motorcykel. Har du alltid varit så att du gillar att testa? Nej, så? Det kanske var. Jag har aldrig haft någon kris, men det kanske var en 40-årskris eller något i alla fall. Jag har alltid, när jag var yngre, vänt mig om när jag hört en motorcykel. Så här, och följt, Sen var jag så trött på mig själv en dag när jag sa hela tiden. Vadå? Det är bara att ta motorcykelkörkort och köra själv. Har du inte också inspirerat Elisabeth? Ja, jag tror det faktiskt. Åker du också motorcykel? Ja, fast till saken. Ja. Jag har ju motorcykel. Och motorcykel, jag tog den också när jag var 40. Uh-huh. Ja. Och jag har också alltid velat kunna köra motorcykel. Men sen var jag jättenära en trafikolycka. Mm. Och ärligt talat, det skrämde mig. Så nu står den där? Så nu åker jag väldigt lite. Men jag har lovat syrran att i sommar så ska vi åka tillsammans. Är du orolig när din syster är ute? Ja, jag tror jag har sagt många gånger att hon ska vara försiktig och inte åka när det är dåligt väglag. Men Sissi... Och jag är försiktig. Jag har respekt för det. Ja, du valde ju verkligen olika vägar. Mm. Du, det här med konsten är en sak. Mm. Men du är utbildad med två olika yrken. Ja, flera saker egentligen. Jag gick PT-utbildningen när jag höll på med klassiken. Men det var mest för min egen skull. Mm. För att jag skulle lära mig mer. Sen är jag utbildad hudterapeut och har gått massa extra kurser där. Så jag hade eget i en 10-11 år i alla fall. Hade en salong. Och sen så är jag ju grundskollärare. Just det. Och sen nu snart färdigutbildad specialpedagog. Så jag jobbar på en högstadieskola. Oj, så du är också inne både i studier och det här konstnärliga. Ja. Var du någonsin sugen på att följa i fotspåren med juridik? För ni har ju en bror också som är advokat. Ja, alltså ibland kan jag höra mig själv när jag ska lösa problem och sådär. Jag får till och med höra det ibland. Men nu kommer advokatblodet fram här, hör vi. I skolan så har du ju haft mycket undervisning. Ja, hade jag valt om idag så kanske det skulle luta lite däråt. Men jag har läst så mycket så vem vet. Men Cissi är så kreativ. Ja, det kan man ju se på de här tavlan. Jag det är tycker väldigt du är så kreativ. Du tävlar i spår. 8 klassiker. Ja, och varje år försöker hon få med mig. Men jag har sagt till Cissi, nej men Cissi, jag tävlar inte i sport. Jag tror vi har någon bild här. Man ska aldrig säga aldrig. När ni tränar. Nej men titta. Lite har du fått med dig i syran ändå. Ja, det här är jättekul. Ja. När vi ses så försöker vi träna ihop och passa där. Så att det har vi gemensamt. Och jag har ju fått extern hjälp med PT, men den bästa hjälpen det är ju faktiskt från Cissi. Mm. Just med kost och träning. Att man inte glömmer de här två. Och träning för mig idag har ju blivit något jätteviktigt jämfört med vad det var för några år sedan. Bråkar ni? Det kan hända lite smått. Ja, det är klart vi bråkar. Men det är inte allvarliga bråk. Det är inte bråk egentligen, men vi är väldigt raka och ärliga mot varandra. Mm. Väldigt raka så. Det finns inga liksom, hämningar. Cissi kan bli lite sur när stora systern har synpunkter på saker. Och samma sak där. Men bråka kanske man inte kan. Men vi pratar om det, att när man är liten som i en syskonskara så bråkar man ju ofta smått. Småbråk och sen går det över och sådär. Mm. Men ju äldre man blir, desto högre blir insatsen egentligen. Mm. Man har mer att förlora egentligen på att bråka. Man kanske blir mer tolerant just där för försiktig. Jag tror när vi är inte så försiktiga med varann. Vi är väldigt raka och ärliga och vi uppskattar det hos varann. Mm. Och det är inte alla syskon och systrar som är sådana mot varann. Men vi är där, vi har den relationen. Och det är skönt att få höra det ibland, liksom, hur det kan liksom verka eller hur det kan vara. Ja. Men det släpper vi lika fort sen. Mm. Alla i vår syskonskara är ju inte så raka. Mm. Och vi blir lite anklagade också för att vi är så raka. Okay. Mest envisa. Och envisa. Vi är ju ganska lika där. Men jag vill alltid ha ärliga svar. Mm. Eftersom jag vet att Cecilia älskar ju mig. Spelar ingen roll. Jag brukar säga, Cissi, ge mig ett ärligt svar nu. Vad tycker du om det här? Vi kan prata om allt. Alltså. Ja, och jag kan inte vara annat än ärlig. Nej. Det är så. Sen beror det på hur man säger allting. Ja, men så är det. Man får... det är så, det närmar sig julen och man ska hålla sig isolerad. Kommer ni att träffa er stora familj? Det blir nog inte det, tyvärr. Vi har inte sett våra föräldrar på jättelänge. Utan det får bli FaceTime och att man får ta fram storskärmen och försöka umgås på det viset.
Tyvärr. Vi måste ju följa de råd som för man... För ni har väl jättejul här annars? Ja. Firande. Det är inte så att vi alltid kan samlas allihopa, men vi är ju alltid många. Mm. Men i år har vi ju bestämt med mamma och pappa att det kommer inte bli som det brukar. Det är ju för deras skull och för allas skull och för att vi måste följa de allmänna råd som faktiskt finns. Mm. Men jag tycker, jag ringer ju mina föräldrar väldigt ofta. Och senast häromdagen så facetimade de med min dotter Elsa. Och så att det gäller ju att hitta andra alternativ. Ja. Vi ska inte gräva ner oss i att vi inte får träffas. Mm. När man firar jul, när man äter mat med de få som man har i sin kärnfamilj. Sätt på telefonen, sätt på FaceTime, skåla, prata, sätt den på en timme. Så känns det ju verkligen som man umgår. Mm. Ja, det är ett nytt sätt, och det, men det går över. Det är det man måste tänka också. Ja, det kommer att gå över. Hörrni, vi ska prata mer om just det här, hur man ska orka och hur man ska stå ut i den här tiden. Många tycker att det är svårt. Tack för att ni kom. Tack för att vi fick komma. Och,